Hej och varmt välkomna. Det är nu dags för seminariet för Airport City Stockholm, Sveriges första flygplatsstad. Och jag hoppas, och jag vet att du också hoppas, att när vi går härifrån har vi fler ambassadörer för flygplatsstaden. Vi har ökat förståelsen för vad flygplatsstaden är för någonting. Vi älskar flyget därför att den tillväxtmotor som flyget och flygplatsen är skapar en så enorm potential för att skapa arbetsplatser i det här området. För vi är beroende av internationell tillgänglighet och vi behöver kompetens och vi behöver mötesplatserna. Det är viktigt. Vi har en råvara som vi pratar väldigt lite om och det är vår kunskap och innovationskraft som vi har i Sverige. Det här är en råvara som förädlas genom att man delar den med varandra. Och genom att skapa en bra mötesplats där människor faktiskt kan mötas, dela den här råvaran med varandra, så bidrar ju vi till att stärka Sverige som innovationsnation, som kunskapsnation. Det finns nog ingenstans i världen där man jobbar med elväg och man inte hör talas om Sverige. Vi är ju helt enkelt först. Arlanda är ju helt avgörande för både förstås Sverige, men ur mitt perspektiv från Uppsala, för Uppsalas utveckling. Arlanda är ett av få ställen i världen där det inte har byggts en flygplatsstad runt flygplatsen, så potentialen är ju enorm. Det handlar långsiktigt om samhällsnyttan för Sverige. Att se till att vi har en tillväxt som till sist ser till att välfärden är på plats. Och det för mig är den absolut största samhällsnyttan, och Arlanda-regionen, dess infrastruktur och möjligheter är nyckeln. Arlands betydelse för Sverige är oerhört viktig i en global kontext. Stort tack för idag.